Livet på BTH är inte alltid bara jobb. Vi som studenter har alltid sett till att ha kul också. Spel är något som vi gärna spelar på fritiden. Både gamla och nya. Oftast efter skolan brukar man gå hem och sätta sig med vad som intresserar en själv. Jag tycker till exempel om att kolla på serier. Medan jag gillar att photoshoppa. Den sociala delen för oss elever är väldigt viktig. Vare sig den är på MSN. Eller om det är att kolla på film tillsammans. Men hjärtat för oss elever är förstås den gemenskap som vår skola innebär. Det är en livsstil för oss. Mitt namn är Markus Olsson. Och mitt namn är Markus Herbertsson. Vi är studenter på BTH Digital Bildproduktion. Vad kommer du att välja? Med kin, och kan ett rädden med vår hand.